pass till Madrid. Konsert inom ramen för vår serie i Kulturskinn. Vi har konserter här, precis som idag, på vissa helger och även på veckodagar. Onsdagar är det programmet. Både konserter och föreläsningar föredrag. Allt det här hittar ni i vår folder som kommer köra till den framsidan på. Har ni inte fått den så ta gärna med den när ni lämnar kyrkan. Jag ska också be innan vi börjar att stänga av ljudet på mobiltelefonen ordentligt. Och så ska vi låta som vanligt ersättas. Nej, den var det. Jag vill inte för idag. Kyrklockan har ringt och vi ska välkomna in Jens Rankingdom och Anders Delin. Varmt välkomna. Thank you.